av Degerfors som kan ta åt sig bollen. Kommer läget för Hyseni. Han är helt ensam. Fouad Hyseni. 1-0 för Degerfors i den 22 minuten. Ja, det är ett riktigt fint mål som Degerfors gör. Och Fouad Hyseni alltså. Direkt för Ängelholm, Kalsén. Och här kommer Karlsson med läget direkt och det är kvitterat. Han har inte varit på planen i mer än 3 minuter när han gör mål. Fick starta den här matchen på bänken, Fredrik Karlsson. Men här gör han sitt 9 mål. 9:e mål i och med kvitteringen mot Degerfors. Har ett strålande avslut på den här nedbrustningen där han trycker till direkt på volley. Först och främst, samtidigt som det pågår tydliga diskussioner. Och här har Strömberg sagt någonting då i frustrationen till Diaco Benam. Huvuddomaren från Stockholm. Och det kommer en varning också till Strömberg. Ja, det bedöms alltså som en hemåtpassning. Och då väntar en indirekt frispark. Och en sån här klungsituation att vänta på Ängelholms IP där bollens placering är sprayad och där det är ett riktigt bra läge här för Ängelholm. Vem är det som får möjligheten att dra dit bollen och sen gästande spelare då som kommer att rusa. Vilket läge här för Ängelholm. Ett kan visa sig vara en viktig situation här i botten av tabellen vad det lider. Här kommer indirekta frisparken. Ser ut som det blir Kalsén. Här kommer Kalsén som trycker in 2-1 för Ängelholm. Ängelholm tar ledningen, har vänt. 8 minuter in på den andra halvleken och 2 mål från Ängelholm tar laget till ledningen på hemmaplan i den här matchen. En indirekt frispark alltså. Och det är Slojutro som till slut petar mot Karlsén som trycker in 2-1.